السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله وصفيه من خلقه، أشهد أنه أدى الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صلي وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. التقسم هي تلكم الله سبحانه وتعالى. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd att dyrkas utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare, han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss. Är sitt klara vita sken, den enda personen som vilseleder från den är den personen som Allah subhanahu wa ta'ala har valt att vilseleda, medan den personen som Allah subhanahu wa ta'ala vägleder kan absolut ingen i hela världen kunna vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Enligt rubriken Mina dyrbara syskon så stod det vallfärden. Hur, varför? Så med andra ord, hajj. Hur ska man göra hajj? På vilket sätt ska man göra hajj? Och varför ska man göra det? Innan jag besvarar de här frågorna som jag har sett som typ någon slags fråga. Ordet hur och varför är egentligen en fråga. Så det är frågor som ska, inshallah ta'ala, med Allahs vilja idag under de närmaste 40 minuterna att besvaras. Men innan jag besvarar den andra frågan vill jag ha dig och lyssna på mig vad jag ska säga till dig. Tänk att du har en far. Din far har kämpat i hela sitt liv. Han har köpt ett hus. Huset köpte han massor med skulder. Han är skuldsatt. Och han har jobbat i hela sitt liv. Han har köpt en bil till sig själv. En bil till frun. Och sonen övningskör, han ska ha en bil snart. Och massor med skulder har han på sig. Inte nog med det. Han har begått felaktigheter under hela sitt liv. Under hela sitt liv. Det är bara rena felaktigheter som din far, eller låt säga min far, har begått hela tiden. Begått synder, inte lytt staten, inte gjort så som staten ville. Och så vidare. Begått felaktigheter och har skulder på sig och skuldsatt och inte vet vad han ska göra och jobba dag och natt och han hinner inte med. Helt plötsligt får han sin morgontidning in i brevlådan, öppnar han morgontidningen och där stod det. Ett budskap från staten. Ett budskap från staten. Den som kommer upp till Rosenbad i Stockholm sitter med oss en dag eller två dagar eller låt oss säga fyra dagar kommer att få sina skulder bortglömda. Kommer att få bort sina synder helt och hållet. Alla misstag man har gjort är nollställs. Inga svarta punkter någonstans. Du kan fortsätta att handla på nytt. Allting blir rent på nytt. Vad hade min far gjort? Ärligt, vad hade min far gjort? Han hade cyklat till Stockholm. Tror man eller inte, han hade cyklat till Stockholm. Inte sant? Det låter konstigt. Det var en verklig, märklig metafor eller liknelse som jag försökte dra. Men Allah subhanahu wa ta'ala, och till honom tillhör det bästa exemplet. Till honom tillhör det bästa exemplet. Gav muslimer möjlighet att rena sig själva. Från ett tillfälle till ett annat tillfälle. Allah subhanahu wa ta'ala valde att ge oss olika möjligheter. Vi har fast i månaden Ramadan. Vi har vallfärden. Vi har de dagarna av vallfärdsmånaden.
Där Allah subhanahu wa ta'ala säger wal fajri wa layalin ashr, vid gryningen och de 10 nätterna. Islamkunniga har förklarat det som de första 10 nätterna av vallfärdsmånaden. Så att Allah subhanahu wa ta'ala ger oss möjlighet att rena oss själva. Möjlighet att återvända till honom. Möjlighet att nollställa oss själva. Men problemet med människan, subhanallah, och om man jämför människan för ett tag sedan och nu, subhanallah, människan nu för tiden är mer syndare mot Allah subhanahu wa ta'ala än vad de var innan. De vet vad sanningen är, men ändå vill inte de lyda sanningen. De vet att Allah subhanahu wa ta'ala har lagt ett plikt för systern att hon ska avslöja, men hon vägrar. Brodern som ska be i moskén, han vägrar, och så vidare. Varför, mina syskon? Tillbaks till mitt exempel. När staten skrev detta i tidningen, alla människor försökte vallfärda, om man får kalla det så, till Rosenbad i Stockholm. Varför? För att få sina skulder sanerade. För att bli förlåtna för alla sina synder, för alla sina misstag, för alla sina räkningar, för allt som de har. Man kommer hem, återvänder hem som en ny människa. En ny människa som inte har någonting efter sig. Räknaren börjar räkna på nytt. Allting nollställs. Har ni sett en telefon som man kan in i telefonen trycka på recit? Det är likadant, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala har valt den här möjligheten för muslimerna att vallfärda till honom för att rensa bort alla sina synder. Historien bakom har ni säkert hört i profeten Muhammad s.a.s. biografi. Hur Ibrahim a.s. kom till Kaaba och lämnade sin son tillsammans med sin mor Hajar. Och där kom Zamzam ut via ängel Jibril. Och där började stammarna komma. Och så Ibrahim a.s. byggde Kaaba med sin son. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger till Ibrahim: وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتُونَكْ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ. Allah subhanahu wa ta'ala säger till Ibrahim a.s. och tillkallar människorna till att vallfärda, att göra hajj. Kommer de att komma gående till fots? وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ, och de visar kommer åkande på olika djur. يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ, kommer från alla världens hål, subhanallah. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ, för att bevittna det som är till nytta till dem. Det är Allahs ord, mina syskon. Det är Allahs ord. Så hajj är bara till nytta. وَلِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ, och för att åminna Allahs namn, subhanallah. Så mina syskon, det är möjligheten. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Ali Imran: inna awwala baytin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakun. Mubarakun, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala har sagt att detta huset är välsignat. Allah subhanahu wa ta'ala vill att vi ska vallfärda till hajj. För att det som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sa i sitt uttalande: man hajja lillahi wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuh. Abu Huraira, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med honom, sa att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sa: den som vallfärdar till Allah subhanahu wa ta'ala till Kaaba och utför hajj utan att ha ett intimt samvaro med sin hustru, utan att begå några misstag, felaktigheter, han vänder hem så som sin mor hade fött honom, med undantag blöjan, mina syskon, så att ingen ställer den frågan. Allah subhanahu wa ta'ala nollställer ens synder till 100%, till 100% under det tillfället. Därför kan vi muslimer, denna här liknelse som jag drog, jag var ju tvungen att dra en sån liknelse när en av klasserna jag var hos för ett tag sedan, jag tror det var ett år sedan, var jag i en klass i en skola. Och så sa en: alltså det här kan inte stämma, att man måste dit för att få sina synder förlåtna. Klart man måste dit. Om staten har bestämt att man ska upp till Rosenbad, då gör man det. Allah subhanahu wa ta'ala har bestämt att vi ska ner till jordens centrum. Och där ska vi åkalla honom. Lämna våra kläder. Lämna vår familj. Lämna det goda i detta livet. Lämna allt bakom oss. Och vi åker dit med avsikten
till Allah subhanahu wa ta'ala. Och när vi väl kommer i närheten av Mekka och vi byter om till kläder som är anpassade för hajj, börjar vi att säga labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik, med andra ord, vi lyder dig, vi lyssnar på dina ord och vi kommer att lyda dem. Ingen vid sin sida finns det. All tacksamheten tillkommer dig. Allahu Akbar. Så vi lyder Allah subhanahu wa ta'ala. Detta är en typ av lydnad. Och under de här hajdagarna så äger det rum subhanallah. Så mycket dyrkande till Allah subhanahu wa ta'ala. Och samlas under ett och samma tillfälle. Som aldrig kan samlas. Och det största konferensen som görs och hålls runt om hela världen. Det är Kaaba, mina syskon. I hajj. 3 miljoner människor. 3,5 har jag hört också i förrgår. 3,5 miljoner människor samlas på ett ställe. Med en och samma fana. Med ett och samma budskap. Med en och samma kläder. Eller likadana kläder. Och budskapet är samma. Och lydnaden är samma. La ilaha illallah. Det finns ingen gudom utom Allah subhanahu wa ta'ala. Det är det som fick dem att gå dit. Detta är ett tillfälle för att visa för hela världen, hela människor, alla människor runt om hela jordklotet att vi muslimer lyder en och samma Herre Allah subhanahu wa ta'ala. Vi vänder oss till ett och samma riktning, Kaaba. Detta är budskapet, mina syskon. Där man samlas för att omminna Allah subhanahu wa ta'ala. Från sina synder rensade. Man rensar sig själv. Man lever 10 dagar för Allah subhanahu wa ta'alas skull. Man lämnar allt bakom sig. Därför vallfärdar man till Allah subhanahu wa ta'ala. Därför gör man hajj. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sa till Amr ibn al-As. Lyssna på detta. Ja Amr. Amma alimta anna al-islam yajubbu ma qabla. Wa anna al-hijrata tajubbu ma qablaha. Amr, visste du inte att islam rensar bort alla synder före det? Och immigrationen rensar bort allting före. Och hajj rensar bort allting. Uttalande från Al-Bukhari och Muslim. Mina syskon, vi bör verkligen göra hajj. De av oss som inte har gjort hajj bör skynda sig till nästa år. Jag tror sista grupperna från Norden har åkt i morse. Må Allah subhanahu wa ta'ala underlätta för varenda människa som har åkt till hajj. Subhanallah, vi har det jättelyxigt. Vi tar flygplanet ifrån Stockholm eller från Köpenhamn eller vad är det vi tar flygplanet. Och några timmar är vi i Jeddah eller i Mekka. Några timmar senare är vi där. Om vi ska jämföra vår tid med de före oss. Det tog dem en och en halv månad för att åka till hajj. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala har underlättat det för oss, mina syskon. Så frukta Allah subhanahu wa ta'ala och försök att lyda Allah subhanahu wa ta'ala. Nyttan med hajj att man åminner Allah subhanahu wa ta'ala. Nyttan med hajj att man försöker komma ihåg hur profeterna hade det. Hur profeten Ibrahim alayhi salam kämpade för att bygga Al-Kaaba. Hur profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kämpade och offrade hela sitt liv för att rengöra Al-Kaaba från alla statyer. Vi kommer ihåg hur följeslagarna förmedlade budskapet. Subhanallah. Så det är därför vi gör hajj. För att förnya tron i vårt hjärta. Förnya allting. Mina syskon. Det är därför vi gör hajj. Det är därför vi vallfärdar till Allah subhanahu wa ta'ala. Och inte nog med det. För att Allah subhanahu wa ta'ala har lagt ett plikt. Men plikten är för vår skull. Allah subhanahu wa ta'ala vill inte göra det svårare för oss. Subhanallah. Om man är förlovad eller gift med en tjej. Och hon åker bort någonstans. Låt oss säga att man är bosatt i Lund som mig. Och hon är uppe i Luleå, subhanallah. Och det går inga tågförbindelse. Inga flygförbindelse. Han är illa tvungen till att köra till henne. Jag svär vid Allah. Han kommer att göra det. Varför kan vi offra allting? För det världsliga. Och är väldigt lata vad det gäller. Det som det vi får nytta av hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så mina syskon, hajj är den största konferensen som äger rum. Därför måste man försöka delta i den och vara en av dem som får förlåtelse. Under den 9:e dagen av vallfärdsmånaden, vilket inträffar nästa torsdag.
Allah subhanahu wa ta'ala har änglarna som vittne att han har gett förlåtelse till sitt folk. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Det är därför vi kastar stenen i Kaaba, eller utanför Kaaba, i Mina. Därför kastar vi de stenen. För att Ibrahim, alayhi salam, när han skulle offra sin son, han började vid det ena stället och skulle offra sin son, kom djävulen till honom och försökte hindra honom. Han stenade honom. Så gick han till nästa. Djävulen kom med ett annat utseende och han stenade honom. Han visste att han var djävulen. Subhanallah. Och så gick han till det tredje. Så gick han till det tredje och försökte offra. Och så där stenade han honom. Och till slut när han skulle offra sin son, så kom en ängel och bytte ut honom mot en lamm från paradiset. Som hade betat i paradiset under 40 år. Allahu akbar. Och den fick Ibrahim a.s. offra för Allah subhanahu wa ta'ala. Därför kallas det för offerhögtiden. Eid al-adha. Vi kallar den för Eid al-adha. Offerhögtiden. Där varje muslim är rekommenderat att offra. Göra det här sunna. Som är nästan bortglömt, subhanallah. Att offra för Allah, subhanahu wa ta'ala. Kom ihåg vad Allah, subhanahu wa ta'ala, säger. Fasalli li rabbika wanhar. Be till din herre. Och offra för hans skull. Eller i hans namn. Så det är därför, mina syskon, vi gör hajj. Vi vallfärdar. Vi försöker efterlikna vår mor, Hajar alayhi salam. Då hon gick mellan As-Safa och Al-Marwa. Det är därför vi gör det, för att komma ihåg hur de hade det. För att kunna förmedla vidare budskapet till oss. När vi öppnar en bok nu och läser om vår religion. De har fått offra sina liv för detta. Mina syskon. Så kom ihåg detta. Nästa fråga som jag ställde är hur man utför hajj. Och hur är väldigt enkelt, subhanallah. Det första man måste ha, det är avsikten. Det första är avsikten. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa att varje handling är beroende av dess avsikt. Har du till avsikt att du åker ner till Kaaba för att handla med varor, köpa varor och så sälja dem här i Sverige, är din avsikt inte så mycket hajj. Det är tillåtet nu, om det är någon som börjar fundera på det. Det är tillåtet att ta med sig varor efter att du säljer det här. Det är inget problem. Men det får du tulla på. Det är ett annat problem. Men det är tillåtet om du gör det efteråt, men din avsikt ska vara att du vallfärdar för Allah subhanahu wa ta'ala. Du lämnar ditt hem, du lämnar din familj, du lämnar dina ägodelar för att vända dig för att göra hajj. Inte för att köpa varor. Det är första punkten. Andra punkten är att efter att man har fixat alla sina biljetter och vacciner och så vidare, så åker man dit. Och innan man kommer till Kaaba. Innan man kommer till Kaaba så finns det 5 punkter. 5 stationer. Utanför Al-Haram. Alltså utanför Mekka. Och från de här 5 stationerna. Det beror på var man kommer från. Om det är från norr. Eller det är från väst eller öst. Eller var det man kommer in till Mekka. 5 olika stationer. Det finns Abiyar Ali. Det finns Jalamlam. Och 3 olika namn har jag glömt bort. Men det är ingenting. Jag behöver inte kunna dem. 5 olika stationer runt om Mekka, där stannar man. Och när man stannar där, vad är det man gör? Man tar sig en dusch. Där avsikten är duschen för att gå in i ett tillstånd av förbud, ihram. När jag väl tar den här duschen och parfymerar mig så som jag vill, klipper naglarna om jag behöver klippa det, klipper mustaschen om jag vill, vad är det jag har behovet av? Och sen så ber jag 2 rakat på den här stationen någonstans. Och då har jag gått in i ett tillstånd som det heter på arabiska. Ihram. Ihram. Alltså ett tillstånd. Det är det mesta i livet. Njutbarhet så att säga. Är förbjudet. Då är det förbjudet att komma i närheten av kvinnor. Det är förbjudet att klippa naglarna. Det är förbjudet att klippa håret. Det är förbjudet att ha på sig vanliga kläder. Och så vidare. Då har man gått in i det här första tillståndet. Och då ber man 2 rakat. I avsikten för att tillträda hajj. Och man kan sätta villkor. Vill man sätta villkor, mina syskon. Så är det tillåtet.
Du kan sätta villkor till Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi mahilli haisu habastani. Alltså jag går in till halal tillståndet. Så jag återvänder till mitt vardagliga liv. Där du hindrar mig. Låt oss säga att man ramlar och slår benet. Kan inte gå längre. Okej, okay, mashallah, någon kan bära en. Men om man behöver flyttas till sjukhuset och så vidare, då måste man gå ut från ihram-tillstånd. Och då är det det villkoret som man har. Om man är rädd att man ska begå, alltså om det ska hända någonting. Ibn Uthaymin, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med honom, säger ett uttalande att man behöver inte säga det om man inte fruktar att det skulle hända någonting. Och sen efteråt så vänder man sig mot Kaaba. Så vänder man sig mot Kaaba. Anledningen att jag tar det här sättet utifrån för de som kommer ut från Mekka, utanför Mekka. De som kanske är bosatta i Mekka har lite annorlunda. De gör ihram från sitt hem. De gör ihram från sitt hem. Likadant de som har åkt till Hajj för 2 veckor sedan och gjort Umrah till exempel och väntar på Hajj. Så vad är det de kommer att göra? Den 8:e. Så det är på onsdag, inshallah ta'ala. Den 8:e. Så åker de till Mina. Och där övernattar de. Där övernattar de en natt. Så dagen efter åker de till Arafat. Men om man kommer utifrån så är det det som händer. Det är det här tillståndet. Det kan också vara som Umrah så att säga. Så man byter om sina kläder, tar sig en dusch och säger man högt. Labbaik Allahumma hajj. Labbaik Allahumma hajj. Och då har man tillträtt det här hajjdelen. Man kommer in till Mekka. Och det första man gör i Mekka är fel. Man ska inte be 2 rak'at. Man ska göra tawaf. Alla moskéer runt om hela världen. När man kommer in i dem, då ska man be 2 rak'at. Men inte vad det gäller Kaaba. När man kommer in i Kaaba, istället för 2 rak'at, så gör man 7 varv runt Kaaba. Man börjar vid det svarta stenet, man börjar vid det svarta stenet, och så går man 7 varv runt Kaaba. Och vartenda gång precis när man börjar, så lyfter man upp handen, om det är ont om plats att komma till det svarta stenet, lyfter man upp sin hand och säger, Bismillah, Allahu Akbar. Så man bara hälsa så att säga på stenen eller bara lyfta handen och säga Bismillah Allahu Akbar, så går man en och så nästa gång Bismillah Allahu Akbar, så går man nästa gång. Nu kan det låta, det har gått väldigt fort här för mig, 2 varv, men där tar det lite tid. Där känns det att människor stannar, subhanallah. På tal om det, jag var där förra året. Wallahi, det var en upplevelse. Det var en upplevelse, subhanallah, och vara där. Förra året var jag där och det var en upplevelse. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att låta oss få uppleva det en gång till. Och flera gånger. Det är en njutning. Wallahi, det är en njutning. Att vara på de ställena som följeslagarna var. Som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam var på. I alla fall. Man går in och vandrar 2 rak'at. Nu tänker jag. Det här blir som hajj och umrah tillsammans. Man gör det här. Och den 8:e dagen, om vi ska bara ta hajj förresten, det är nog lite lättare, förlåt. Vi tar bara hajj som blir lite lättare. Om man kommer utifrån, så kommer man in till Kaaba, man gör tawaf där. Efter att man har gjort tawaf, så försöker man utföra 2 rak'at bakom maqam Ibrahim, Ibrahims plats. Och där gör man 2 rak'at, och efter de här 2 rak'at, så åker man upp och gör så som Hajar, alayhi salam, gjorde upp till As-Safa, tittar mot Al-Kaaba och gör dua, och så går man till Al-Marwa. Det är första gången, så går man ner andra gången mot As-Safa, då är det andra gången, och så Al-Marwa 3:e gången, As-Safa 4:e gången, Al-Marwa 5:e gången, As-Safa 6:e gången, och så upp till Al-Marwa 7:e gången, och där avslutar man. Och där ska man klippa sitt hår, och om man hade gjort umra, så är detta som umra. Och den 8:e dagen, vilket inträffar nästa onsdag, inshallah ta'ala, det som händer, att alla pilgrimer som finns i Kaaba, tänk er, 3,5 miljon människor befinner sig i Kaaba, i Haram. Och alla de här ska förflyttas, inshallah ta'ala. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta för dem. Från Al-Haram, den 8:e, till Mina. Till Mina. Och där i Mina övernattar de. De övernattar i Mina. Och
sover tidigt för att kunna dagen efter när de vaknar be fajr. Och efter att de har bett fajr, vad är det som händer? Då åker de till Arafat den 9:e av Zulhijja. Den 9:e av Zulhijja, vilket är nästa torsdag. De som är på hajj ska inte fasta. De som är på hajj ska absolut inte fasta. Men vem är det som ska fasta, mina syskon? Det är vi. Det är vi som inte är på hajj som bör, jag säger inte ska, som bör fasta. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam rekommenderade oss att fasta den dagen, Arafat-dagen eller Arafa-dagen. För den är förlåtande för synderna som har gått ett år tillbaka. Allahu akbar. Kolla mina syskon. Kolla mina syskon. Allah subhanahu wa ta'ala förlåter inte bara dem som är i hajj. För dem som är i hajj, han ger dem 100% förlåtelse. Och vi som inte är på hajj har möjlighet att ta del av barmhärtigheten från Allah subhanahu wa ta'ala. Så vi går tillbaka till, åker de till Mina och där övernattar de i Mina. Och efter att de har övernattat där i Mina så åker de dagen efter, vilket är den 9:e av vallfärdsmånaden, åker de till Arafat. Om de kan vara på berget Ar-Rahma, Jabal Ar-Rahma, så är det sunna. Det är inte plikt, det är sunna. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa att jag stod på den här platsen och hela Arafa är en plats att stå på. 2,5 miljoner, det är omöjligt att de ska stå på en liten berg. Ett litet berg, väldigt litet. Det är omöjligt att 3,5 miljoner människor ska kunna stå på det. Men i hela området som är Arafa, som man ska befinna sig på, ska man göra det. Vad är det man börjar med att göra där efter att man har bett al-fajr i Mina och åkt till Arafa dagen efter? Precis efter att solen har gått upp vid ungefär 9-tiden så åker man mot Arafa. Och där försöker man fixa plats för att sitta och göra allting i ordning så att säga. Och när man väl har gjort det, man gör salat, vilket man gör, lyssna på khutba, en khatib som gör salat där, khutba till hajj. Lyssna på khutba, man ber zuhr och asr, qasran, 2 och 2. 2 stycken för zuhr och 2 stycken för asr. Även för dem som bor i Mekka. Även för dem som bor i Mekka. Ska be 2 och 2. Anledningen att man ska ha tid för att åminna Allah subhanahu wa ta'ala. Göra dua för Allah subhanahu wa ta'ala. Och komma ihåg sig själv. Komma ihåg allt man behöver fråga Allah subhanahu wa ta'ala om. Efter att man har bett zuhr och asr, qasran, så 2 och 2 i förtid bör man asr, då har man, ägnar man sin tid till att läsa Koranen, göra dua, göra någonting som är till nytta för en den dagen. Allahu akbar. Afdalu dua, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa afdalu dua dua yawm Arafa, den bästa dua är den dua under Arafa dagen. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa inte i just det uttalandet att den bästa dua är Arafa-dagen för dem som är där. Nej, det är allmänt. Den bästa dua, mina syskon, är under Arafa-dagen. Så nästa torsdag, kom ihåg dig själv. Kom ihåg dig själv. Lyft upp dina händer. Är du hemma från jobbet? Är du ledig? Har du tid? Subhanallah. Så kom ihåg Allah subhanahu wa ta'ala. Gör åminnelse, gör dua hela tiden. Försök att vara riktad mot Kaaba. Och gör dua med allt som du behöver det här livet. Och glöm inte vad profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, att om man ska fråga Allah subhanahu wa ta'ala så ska man fråga honom om al-firdaus. Al-firdaus, alltså högst i paradiset. Idha sa'altum Allah fas'aluhu al-firdaus fa innaha sirru al-janna. Det är alltså paradisets hemlighet, och där ifrån al-firdaus exploderar ut all vattenkällor, subhanallah. Så fråga Allah subhanahu wa ta'ala om allt i detta liv
och i det nästkommande liv. Under denna dag, mina syskon, har man tid med sig själv att göra dua. Man ska inte glömma sina barn, man ska inte glömma sina syskon, man ska inte glömma dem man älskar, man ska inte glömma sin fru, man ska inte glömma sina syskon, man ska inte glömma de människor som man tycker om, som inte är troende, att be Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda dem. Man ska inte glömma någon överhuvudtaget. Försök och passa på. Ha klart för dig att Allah subhanahu wa ta'ala har en ängel som säger amin och detsamma till dig. Det du säger, det du gör dua för din broder, att Allah ska skydda honom, att Allah ska försvara honom, att Allah ska ge honom vägledning, att Allah subhanahu wa ta'ala ska förstärka honom, att Allah ska stabilisera honom. Det är en ängel som säger amin och detsamma till dig. Och det är inte bara hajj, det är allmänt. Man håller på och gör dua till Allah subhanahu wa ta'ala. Kommer man ihåg de dua från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så är det jättebra. Kommer man inte ihåg dem, så kan man, jag vill inte säga hitta på dua, men man kan åkalla Allah subhanahu wa ta'ala med allting så länge det inte är något synd. Så åkalla Allah subhanahu wa ta'ala. Det är tillåtet att åkalla Allah subhanahu wa ta'ala. Säg det på svenska om du befinner dig där. Om du har svårighet med arabiska. Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, han förstår dig och han accepterar din dua. Så mina syskon, passa på. När solen har gått ner för Maghreb, då börjar folk slussas ner till Muzdalifa. Folk börjar slussas ner till Muzdalifa. Och de som har varit där ser bussvis, subhanallah, förbindelse. Som inte gör annat än bara kör fram och tillbaka och kör folk hela tiden, hela tiden, hela tiden. Tänk. 3,5 miljoner människor ska förflyttas nu ifrån Arafa ner till Muzdalifa. Allahu Akbar. Och där ska man be. Där finns inga platser. Där är bara till att ta en plats, subhanallah. Där ska man be Maghreb och Isha tillsammans. Och inget annat bort profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inget annat. Bort profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam där. Så ber man Maghrib 3 stycken och Isha 2 stycken. Och så går man och lägger sig för att kunna få lite vilo i kroppen. För att dagen efter, som är Eid, Bayram här hos oss. De som gör hajj, de är upptagna med annat, subhanallah. De människor som har haft djur med sig och ska offra det här djuret. Det gör de ner gärna med sina egna händer. Och det är det bästa. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han offrade 2 stycken och han slaktade dem själv med sina egna händer sallallahu alaihi wasallam. Så kan man, har man ju tagit djuret med sig och betat hela vägen, masha Allah, det är det bästa. Sahaba, de brukade kunna suq al-hadi, alltså de tog djuret med sig ifrån sina hem till Kaaba. Och alla de tabi'in, de tog det, subhanallah, med sig. Tänk att ta hand om en liten klam. Ta hand om den hela tiden så att den ska växa. Sen ska du offra den för Allah subhanahu wa ta'ala. Kolla vilken upplevelse. Kolla vilken upplevelse man har när man är där. Man är kopplad och bunden till Allah subhanahu wa ta'ala. Dagen efter när man vaknar, vad är det man gör? Det första man gör, nu är vi på Muzdalifa. Dagen efter Arafa-dagen. Nu befinner vi oss den 10:e dagen av vallfärdsmånaden. Vi som inte är hajj vaknar på morgonen, gör salatul eid. Vi ber eidbönen i moskéerna här i Sverige, inshallah. Medan de är upptagna med att gå ner och stena djävulen. Man stenar 7 stenar första dagen på det ena stället. Och så dagen efter så tar man 7 plus 7 på de här 2 ställena. Och 3:e dagen på alla 3 platserna. Så första dagen man stenar djävulen, man försöker ta sig till Mekka. Det gör man tawaf. Det gör man tawaf runt Kaaba 7 gånger. Sen gör man 2 rak'at bakom Ibrahims plats. Och efter att man har gjort det, man dricker vatten, zamzam. Och så efteråt så försöker man hitta någon frisör, vill inte jag kalla honom, men en som kan klippa ens hår. Vem som helst kan klippa någon annans hår. Vem som helst kan klippa. Så du som bror kan ha en rakapparat med dig. Mashallah, det får du mycket ajr. Så rakar du alla dina syskon där. Mycket belöning får du, inshallah. Och så vidare. Eller så ställer man sig hos en frisör och så kör han hela maskinen.
Och nu är det som gäller. I torsdags hade jag en föreläsning. Och då ställde de, ska man raka skägget också? Absolut inte, mina syskon. Endast huvudet. Endast huvudet och inget annat. Endast hårhuvudet och inget annat. Så gör man tawaf och då klipper man sig själv. Och då är det tillåtet, mina syskon. Då är det tillåtet att duscha efteråt och ta på sig vanliga kläder. Då är det. Men det är inte tillåtet att ha ett intimt samvaro om man har sin hustru med sig. Det är inte tillåtet fortfarande. Man får vänta tills man har gjort färdigt hajj. Dagen efter, man gör det man ska, så man vänder sig igen till Mina. Och där försöker man vila sig för att dagen efter stenar djävulen en gång till. Och så tredje dagen gör man likadant. Och på så sätt så har man gjort hajj. Så enkelt är det. Så enkelt är det. Absolut inga svårigheter. Och då har man gjort hajj. Efter att man har gjort detta har man möjlighet att besöka profetens moské i Medina sallallahu alaihi wasallam. Så gör man det. Har man inte möjlighet att göra det. Men de flesta, inshallah, brukar ha möjlighet. De flesta brukar ha möjlighet. Men har man inte möjlighet så la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Men om man har möjlighet så det är en upplevelse att komma till Medina. Be två rak'at i profetens moské sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. När jag var där förra året, wallahi, det var en upplevelse. Jag var där ungefär 14 dagar. Ganska exakt. Och jag fick upplevelse och gåva från Allah subhanahu wa ta'ala att be en jum'abön, alltså en fredagsbön i Mekka. Och veckan därpå så var det i Medina. Och sen åkte vi hem till Sverige. Subhanallah. Så det var upplevelse. Så mina syskon, passa på när du är där. Var inte upptagen. Var inte upptagen med det världsliga. Har du kompisar med dig så försök komma ifrån dem lite grann och göm dig på olika ställen, speciellt på Arafah-dagen. Var upptagen med dig själv. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, när han bad till Allah subhanahu wa ta'ala efter att han har bett zuhr och asr på Arafah-dagen två gånger, alltså två rak'at för zuhr och två rak'at för asr. Vad gjorde han efter? Han lämnade allting och så ställde han sig, riktade sig mot Kaaba och lyfte upp sina händer och gjorde dua fram till solen gick ner. Fram till solen gick ner. Så mina syskon, passa på att be till Allah subhanahu wa ta'ala under denna tid. Passa på. Och salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.